What's up, boy? Var ska vi nu? Ska köra runt i stan. Fan, vilken bil du har. Vilken Lamborghini du har. Vi är mitt i stan. Vi ska till Stortorget. Ja, fan vad nice. Snart vi är framme. Det är som 2 minuter. Vi ska lägga den på YouTube. Lägg den bara. Sen går telefonen. Vadå? یکی دیگه که قدر تو نمیدونه که رویاتو نمیفهمه نگاه تو نمیخونه Vilken generös man. تو عادت کنه شاید یا شاید عاشقت باشه ولی قلبش میتونه